Hej hej och välkomna till GTA! Tjosan, tjosan era jävla mother truckers! Vi ska köra The Prison Contract, en typ av heist eller något, tror det vi. Här, alltså, det är nya uppdrag i uppdateringen. Och ja. Det, vad jag tror så är det 6 stycken. Och varje sån här, den som vi klickar på nu i alla fall, verkar vara någon typ av förberedelse och sen någon heist. Mm. Eller heist och heist, vi ska mörda folk in i fängelset. Ja, vi ska inte sno någonting, inte här i alla fall, men det är, alltså, det verkar ju fungera som en heist. Ja, så det första är Inside Man. Då ska vi hjälpa Cezantas kusin Little D att han ska komma in i fängelset och identifiera våra mål. Och andra är access point, att vi ska hitta en väg in i fängelset, och sen the hit, då ska vi mörda dem här. Så att vi tar väl första då. Ja, ja. Jag tror man nästan, ja, vi måste göra de två där uppe för att göra just den det. Längst ner. Just det. Här är det en superbil, ja. Ja, min supercar. Vänta nu, jag har ju fan inga däck på den här. Ska vi se, nu fick vi en 1,5 km bort. Vilket håll? Jag ser ingen. Vänster. Ja. Go to Burton, står det. Men har inte du sett den? Nej, jävlar, vilken stolper du är. Jag har den inte än. Nej! Babblar hon, eller vadå? Ja. Okay, she doesn't babble for me. Jag la på. Ja, det är bra. Jaha, ja, det var därför du... Okej, jag la på direkt. Jaha. Jag tänkte, hon, det hon säger, det kommer ändå stå på skärmen. Ja, det... det gick ju... Jag har ju ingen framdäck här på ena sidan. Jag ser det. Ska vi beställa en ny bil, eller? Ja, men vi... Men nu är det bara 700 meter kvar. Ja, nu är vi snart framme. Och det är ju faktiskt vid Pimperoni här borta. Ja. Och hej ho, Ludentå. Och... Så ska vi köra honom kanske till fängelset, eller vad tror du? Tror du? Då vill jag laga däcken först. Det tycker jag, eller så flyger vi. Nu kör du jättekonstigt här. Ja, du kan laga nu, ja, just det. Ja, ja, precis. Jag lagar här. Ja, det är bra. För om vi ska köra någon så... Jag gissar på det i alla fall. Man kan ju inte åka själv. Unavailable. Okej, weird. Nej, vi är ett uppdrag. Det är inte så weird. Ja, det är vi för fan! Ja, men jag tänkte att det var free mode det här, men det kanske inte är. Nej, jag tror inte det. Hallå där, är du här? Ja, vi ska... Jaha, vi ska, det är en annan bil. Nej, ska vi köra hans? Här uppe. Vibus, är den där uppe? Ja. Ah, figure collected. Jaha! Grattis! Tack så du. Vänta nu, det är bara två platser i den här. Ah, men fan, jag flyger den. Vad taskigt. Nu har du plockat upp Lil D här. Ja, I got a Lil D. Lil D in the car. Fan, man babblar. Jag vet inte vart det är. Jo, strawberry. Jag ska till jord. Forever. Jordgubb. Lilla jordgubben, det är en dagis enhet. Avdelning. Enhet. Lilla jordgubben, det låter som att jag har en enhet, så är det. Instansen. Ja, lilla instansen, lilla jordgubben. Ja. På polisstationen, eller en egen avdelning. Ja, precis. Fan vad han pratar. Du tar hand om jordgubben idag? Ja, jag ser ju bara texten som tur är, så jag hör ju inte. Ja, nej, jag ser ingen text, jag hör bara babbel. Ja. Nu är jag framme vid Strawberry. Ah, det är en affär. Biltvätt. Den biltvätt ser ut som jag, något sånt där. Ska han tvätta bilen? Jag ska tvätta pengar. Ja, istället för att tvätta... Åh, jäklar! Istället för att tvätta pengar så tvättar han bilen. Här står det en bil. Ska vi ta den då? Det kanske vi ska. Står en snubbe här också. Wait for Lil D to deal with his associate. Ja, du blir säkert pang-pang här, tror inte jag. Ja, det är nog möjligt. Du kan ju vara beredd. Ja. För nu ska jag beredd, nu ska jag vänta på honom. Han kommer inte ens kunna öppna dörren när jag står jämte staketet. Och jag får inte flytta bilen heller. Hör du Lil D? Ja. Du pratar inte ens, man. Du står ju bara och tittar in i väggen. Ja, han bara står och väntar. Hör du? Hör du? Kom då. Prata då! Men han har ju fastnat. Kom då! Vad ska vi... Har jag ställt den här i vägen eller? det har ju fastnat, det är buggat. Så det här fixar ju de aldrig i Rockstar. Kan vi... Skjuta någon?
Kan jag gå ut i bilen? Ja, det kan jag. Då så. Nu kommer han! Nu händer det något! Här kommer du! Kör Softis! Kör med han i bilen! Kan, nu har de diskuterat här. Var, kan, nej. Kan du köra bort staketet här? För jag tror inte han kommer in i bilen. Du kan köra fram då? Nej, jag kan ju inte det. Nej! Men kan... Jag kan inte köra. Man ska alltså inte nu. Man ska inte stanna vid staketet med andra ord. Men så din bil låstes när du väntar på honom? Ja. Fy fan vad dåligt! Jag fick tuta och gå ut ur bilen, men det var det enda. Så jävla sämt. Ja, det var jättekonstigt. Vänta, nu ska vi smoka någon. Ja, gang hideout ska vi till. Oh, men jag har ju raketer så det går bra. Ja, det är sant. Nu piper det här, ska jag skjuta dem då? Mm. Ja. Nej, vi ska åka till... Nej, vi väntar lite. Om det inte är någon bil vi ska sno eller någonting kanske. Åh, är vi här? Det är CJ bor. Ah, wait, nej. Wait for Lil D outside the gang hideout. Okay. Det är ju det. Det är ju Get Your Son Andreas det här ju. Jaså? Hey, what up though? Nu ringer KDG här. That said you was going to meet him. I heard he was a little crazy. But then if he's willing to go to jail just to ID some fools for us. That's the kind of crazy I like. Stay sharp. I'm just det, han är ju runt och identifierar folk. Mm, fråga runt. Runt vad vi håller på med. Redan. Ja. Attention span 0. Kolla reggskylten på bilen jag sitter i. Vad står det på den då? Little D! Yep! Och nej, nu är det fight. Skjuter. Nu är det gunfight här. Och jag nu kommer han kuta ut här ju. Nu är jag full gas. Ja. Nu kommer han! Kom då! Åh nej, han hade en shootout där inne. Ja. Yep. Take out or escape. Du kan få take out om du vill så escapa jag. Ja, jättegärna. Jag gillar att take out här. Det är ju liksom lite dual wielding. Får jag ta ut dem på middag? Ja, ja. Oj, nu går det med vilka jag skjuter med så. Alltså. I'm shooting their asses. Jag vet ju inte vart jag ska, men jag ska väl antagligen lämna tillbaka det jag hämtade. Ja. Det är som en kundvagn. Han är en kundvagn, ja. Ja. Take out or escape. Aha, här kom det fler efter mig nu. Ja, I'm in pursuit. Ja, jättebra, jättebra. Det är bara att deras bilar har superduper armor. Aha, är det såna här stylade bilar eller något typ Corumas eller något? Det, nej, det är nog lowriders bara. Jaha. Cab lowriders som har superduper. Är du där? Under? Ja, ja. Nej, jag fick en där. Waypoint. Jag skulle inte tillbaka tydligen. Nej. Always clear the water after the mud settles. Jaha. Ja, han babblar så mycket. Ja. Ja, men nu verkar det vara klart. Mission Row Police Station. Åh! I'm here. Jäkla snabb parkering. Nu droppar det off han, står det. Ja. Är han kvar då? Men han försvann. Ja. Mm. Klarar vi det nu eller? Ja. Nu ringer det. Och så lägger jag på. Det är sant, jag lägger deliver också på. The deliver the Remus. Ja. Ja, det var ju långt. Så nu vet vi vilka vi ska mörda i fängelset. Och nästa steg är ju att ta oss till fängelset och leta reda på jag skulle, hur vi tar oss in. Jag skulle leverera den här till ditt garage. Ja, tack så mycket. Fick du den här nu? Jag vet inte, jag tror inte det. Det är väl bara så Lil D ska ha någonstans att gå sen. Mission passed. Ja, för den står inte här inne i alla fall. Men då... Jo, den står där inne. Här står den. Ah. Go. Då startar vi nästa då. Ja, jag springer upp och gör det. Ja. Jag springer jag också, bara för sakens skull. Så, och så tar vi då access point. Find a way to get over the prison's perimeter fence. Typ en MK2 kanske? Mm, ja, låter som en bra idé. Ja. Faktiskt. Ska vi dit nu? Det antar jag väl nästan. Go to Richard's Majestic. Det är inne i stan ju. Den namnet har jag inte hört förut. Ja, men det är in i stan. Men Majestic, det låter som att det är en biograf. Jaså? Kan det vara så? Kan jag ha rätt i mina aningar?
Det kittlar lite i mina aningar. Dina aningar? Ja, jag vet inte. Finns det mer än en bio i den här staden? Nej, det gör nog inte det. Ja, det är filmstudion. Då var det nästa rätt. Ah! Search the movie set for a trailer carrying the stunt ramp. Okej. Okay. Oj, nu börjar de skjuta här. Det gör de, ja. Det var inte meningen. Var? Men jag spränger dem. Jag spränger dem? Oj, de där var nog oskyldiga, tror jag. Ja, men det gör inget. Oj. Där, ja. Så, nu är det lugnt. Kommer ingen militär eller någonting att kolla? Alltså fy fan vad vi sprängde upp skiten alltså. Det är någon väska som blinkar här någonstans. Ja, den ska vi ha. Är den? Oh, jävlar. Den är väl på någon gubbe kanske? Eller är den under steal lastbilen? Steal the trailer! Skulle vi ha den? Okej! Okay. Steal the trailer, ja. Ja, men vi, nu ser jag ju. Men hur? Då får vi hitta en lastbil då. Ja, det stod en där. Ja, ah, okej. Okay. Då får vi ringa efter en sån här superduplastbil. Ja, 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 ja. Gör det. Gör det. Svinbra. Services Terrorbyte eller Mock? Mock. Mock, ja. Request. Nej. Too far from a suitable road. Jo, okay. Det funkar ju. Vänta. Ja. Jo, Mock funkar. Jag tänkte på den här Phantom Wedge. Just det, den är bra också i och för sig. Men kan man sätta dit grejer på den? Ja. Det kan man. Men problemet vi har här nu är väl att den här står jävligt illa till för att koppla ja, på någonting. Jag tänker en Phantom Wedge borde ju kunna sköta det. Ja, det borde kunna. Jag ska försöka med appen Atomizer och se om vi kan peta iväg den lite. Jag har beställt den nu i alla fall. Det gick, men den ligger på sidan. Okej, okay, vad bra. Ja, det är bra att vi inte har snutar på oss i alla fall. Nu har jag två stjärnor. Det har du, ja. Jag kommer in med lastbilen nu. Jag försöker att skärpa upp den här, men... Vänta. Oh. Kommer snits. Gick det? Aj, jag blev platt. Aha. Här kommer Davan. Ja. Där ja. Den skärper bara fram och tillbaka. Nu då? Nej. Jag drar på mig en liten armor här så länge. Ja. Kan jag sätta det här mig var krångligt. För nu kommer snuten. Och de har parkerat på liken. Nu är det en snut under bilen. Det var synd att vi sprängde. Nej! Så här i efterhand. Nej, nu försvann den! Men... Ja, den står på gatan nu. Åh, oh, nice! Nice, nice, nice. Då vart det tillrättavisat. Ja, precis. Ska vi se här. Så men hoppa där på då! Jag har den! Ja, då så. Och nu behöver jag ju knappt skjuta någonting. Nej! Vart ska du? Jag måste bli av med snyten, tydligen. Okej. Så jag kan ringa Lester, kanske. Hur många stjärnor har du? Två bara. Ja, jag har också bara två. Här har jag tar vi några busar. Nej, fel bild. Men har de tagit... Lester, där ja. KDG låg inte, liksom inte i namnordning. Alltså gjorde han inte. Unavailable! Okej! Okay. Vart fasen tog du vägen? Där du. Du har någon efter dig, såg jag. Ja, jag har en skurk efter mig. Det är ingen snyt. Men jag följer... Jag kommer här och ser om jag kan plocka av den. Om den är kvar. En patrullbil här, ja, som... Jag snurrar runt lite. Aha, ja. Jag vill ju inte råka skjuta dig här nu. Nej, precis. Men vänta, vart är släpet då? Ja, då har du släppt av. Den är upp och ner här. Jaha, för den står här ute på vägen nämligen. Det gjorde den, ja. Då teleporterade den dit för att den låg upp och ner. Ja. Där är skurken borta. Men det var ändå en rätt bra funktion, måste jag säga. Det var jättebra. Ja. Så då istället för att liksom ordna en sån grej så teleporterar den. Alltså istället... Ja, för de skälper ju så jäkla lätt och det är lätt att tappa dem. Ja, det är sant. Det, men vi är fortfarande bra med snytan. Motorvägen eller något. Ja, bara rätt fram bort här. Eller, ja, jag kör. Ja. Du kan, det är bara fortsätt på den här vägen tills du kommer ut på en större väg. Och då tar du höger så du kommer norrut. Ja. Så tror jag det blir... Nu blinkar det här. Fast nu kommer det snut här. Ja. Jag kan ju gärna inte skjuta dem. Jag verkar inte få mer stjärnor, men...
Jag tänker ut höger här. Jag drar bara upp på kullen nu. Ja, det kanske du kan göra. Den där är ju dock totalt värdelös att åka offroad med. Ja, men jag kör upp utan släp, det går bra. Ja, för det borde ju... Men här, ja, det borde ju räcka med att bli av med polisen här utan släpet. Ja, exakt, exakt. Och så hämtar jag upp släpet bara. Ja. Här står jag bra. Det här syns ju inte alls. Nej, för fan, det lyser inte alls här liksom. Nej. Kan jag släcka? Nej. Jo, där, så. Ringen som ser mig. Jag släckte det också. Man vet ju aldrig. Och där nere åker de där idioterna, vet du. Ja, har inte en aning. Så! Nej. Nu bara jag med dem. Oj, fel knapp. Ska vi stila trailern här nere? Ja. Ska vi se vart den ska ta vägen då? Ja. Det är massa poliser här. Vart jag ska ta vägen? Ja, ja, precis. Jättemycket poliser här. Så där. Ska jag till vänster? Du ska... Ja, vart fan ska du? Ah, det är ju uppe i fängelset ska du. Nej, vad fan! Jojomän! Det är så de gör i alla de här uppdragen. Man ska åka långt bara. Ja. Men vi blir av med polisen i alla fall. Så länge du inte spränger någon här på vägen. För det är ju ganska lätt hänt med den där. Men jag tror inte att det gör någonting. För de sprängs inte liksom att jag spränger dem. Utan jag har ju kört på dem. Så kanske de råkar välta. Ja, det är sant faktiskt. För jag tror inte att man det får kanske, slut på nej, det kanske inte kroppen. Räknas. Nej. Som där sprängdes. Ja. Händer ju ingenting här. Det här är ju jättesmidigt. Ja, det är ju sjukt smidigt. Det var ju, men det var ju jävla tur att du inte fick polisen efter dig. Ja, det var bra att vi inte tog mocken. Ja, ja, det tror jag med. Den, oh, jävlar vad den flög. Jag höll på att köra in i den. Ja, den flög upp i luften på dig. Ja, ja, jättehögt upp. Ja. Nej, den här tror jag var absolut bäst att använda i det här uppdraget. DDGs dagens tips från DDG. Ja, ja, det var det definitivt. Och snygg sladd. Nej, knocked off. Flytta på er. Nej, men så välter den också. Kan den bli teleporterad? Jag törs inte skjuta den ifall, ifall det inte kommer en ny då. Man får inte titta på den, gissar jag. Nej, just det. Titta bort. Ja, för om man tittar på den så teleporterar den nog inte. Nej, jo nu. Där. Jag såg den teleportera. Jag såg den. Gör du det? Jajamän. Fan vad fubbigt alltså. Ja. Någon gång ska jag se när Johnny på fläcken levererar en bil. Ja, vad coolt skulle vara ifall man såg gubben också. Ja, jag vill ju se att han kommer och åker och parkerar. Ja, det gör han ju inte. Och sen typ, jag vet inte, hakar av en cykel och cyklar tillbaka igen. Men om du kör en sån här replay, då kan du ändra vinklar. Ja, just det. Det är ju faktiskt sant. Får du se på ifall Johnny på fläcken kommer dit. Ja. Ja, man vet ju inte. Det är ju, det är liksom, det är ju om ett träd skälper i skogen låter det då. Det är ingen hör. Det är lite, det är lite samma sak. Ja, det är det. Man vet ju inte. Om påven skiter i skogen, hörs ja, det då? Ja, hörs det. Om ingen är där. Ja, man vet ju inte. Det är ju bara påven där. Och han lär man inte vet berätta. Ju inte. Om man, nej, om man sitter bakom ett träd och så hör man plums. Då vet man att det är påven liksom. Ja, ja, men då är det ju någon där. Ja. Men om det inte är någon där, låter det då? Ja, det får vi aldrig veta. Spännande, faktiskt. Nej, precis. Det här går ju som på räls nästan. Alltså, det är jättebra det här. Kör på bilar bara för att. Rudolf ska hem efter jobbet här, vet du. Ja, nu är han hungrig och skitnödig. Nu är det bråttom. Hem och äta köttbullar med lingon och sås och tuttis. Här ska du inte in, va? Den säger det i alla fall. Jaha, okej. Så jag följer den. Det är jättekringelkroket här där jag ska åka. Ja, jag vet inte varför den visar. Men vad helvete, hur tänkte den här? Du ska bort här där jag är. Bara rätt bort här. Ja, jag kör ju hellre här över än kör på... Ja, du ska ut bland... fan, man pratar. Ut bland träden här bara på gräsmattan. Ja, jag stängde av han. Ja, same. Jag lyssnar ju ändå inte. Nej, man gör ju inte det. Man kan ju inte sitta och köra bil och spela och lyssna på en gubbe som pratar. Nej, det går inte. Så där! Så. Nu ska de sätta upp en stuntramp här, står jag. Som man kommer hoppa in med. Aha, var det därför du fick en bil där? För att du ska ta den och åka härifrån? Den där. Ja. Leave the area, står det bara. Ja, just det. Jag tar den här. Jag gör det. Det sitter den i den.
Kan du hoppa det in det i hans, det? Nej, det är väl han som ska sätta upp det här, va? Kan du sno den ändå? Kan jag skjuta den? Nej, jag fick inte skjuta den. Nähä. Jag får inte sno den. Jag springer. Taskigt. Jag vill... Jag livar Ariat. Jag vill spränga den, men jag törs inte. Ja, det är väl klart man vill. Ja, jag törs inte ifall det blir... Men nu efter när uppdraget är klart kan du spränga den. Ja, då kan... Fast jag måste ju härifrån och då lär inte han vara kvar sen. Men då har vi bara en del kvar. Ja, precis. Det är själva heisten då. Vi ska mörda folk. Ja, men då tar vi en liten paus, tycker jag. Ja. Så där, då är vi i sista delen här nu då. Mm. Vi fick välja en varsin bil. Nu ska vi ju antagligen till fängelset och skjuta dem. Jajamän. Nu pratar så sant där. Ja, ja. Oj, jalla på. Jävlar vad du. Aj, aj. Nej, fan, jalla på, men de fortsätter bara i alla fall. Men jag kunde inte lägga på så. Det gjorde inget fel. Nej, nej, då gjorde det ingen skillnad då. Ja, vi måste ta med oss han också. Ja, precis. You get your fat ass check. 175 000. Nej, det är ingen fat ass check. Nej, inte fat ass är det inte. Nej. Men alltså, på den här tiden som jag gjort det här. Det är ju ganska roliga uppdrag hittills i alla fall. Men, ja, det är det definitivt. På den här tiden som jag gjort det här, då skulle man ju kunna preppa heisten. Ja, jag tror inte att man gör det här för pengarna skull. Nej. Men det är kul att de gör uppdrag, jag gillar det. Ja, det gillar jag med, det är riktigt roligt faktiskt. Snitches! Snitches get stitches! Ja. Gud, den här på offroad, det var ju inte bra. Nu kommer vi hoppa med ramp här snart, tror jag, inne i fängelset. Ja, just det. Jag hade ju lite fel bil för att köra fort med den. Ja, just det. Du sladdar lite kanske. Ja, den är lite hal. Det är bra att vi ska escapa här sen med din bil då. Ja, men den var snabb var den. På motorvägen gick det bra, men på grusvägen här när jag åkte ut på gräset, det gick inte. Fan. Use it to jump. Men jag såg det. Okej. Okay. Ja, där! Nu ser jag en markör här. Ja, precis. Den... Vad fan jag är det? Titta vart den är. Här nere! All you need is a long runner. All right, så vi bara tar sats här och åka in då. Ja, det är inte så mycket ax i den här med tanke på att den slirar så förbannat, men... Nej. Vi provar. Ja, vi kör. Jävlar, nu ska vi hoppa. Och skepp! Yes, boy! Åh, herregud. Det är så mycket vakter här nu. Ska vi gå ut ur bilen eller? Jag vet inte. Vi har två mål där. Ja, jag tänker jag går så här så jag kan använda snipern. Du kommer kanske bli skjuten av helikopter och grejer. Japp. Nej. Kanske kan. Ja, du fick en target redan. Där fick jag tag i. Ja, precis. De är på innergården bara, så jag sköt igenom. Aha! Men... Ja, quick mask. Så ingen känner igen mig. Sen är det åt andra hållet där, för det var stängt där borta. Ja, så ingen känner igen dig, ja. Ja. Men jag är ju fortfarande kvar här inne. Helikopeter där, vet du. Det sköt du, ja. Snyggt. Ja, jag har sköt sönder rotorn på den där. Ja, det är jättebra. Jag åker till andra sidan och skjuter dig nästa target. Ja, do it! Mini SMG, just det. Om det var så enkelt så att den bara var så här ute liksom så. Jo, precis. Se, när jag är bakom hörnet. Ja, ska se om jag kan få tag på den jäveln. Men vi måste hitta Lil D också. Ja, han får väl fan springa ut här. Han kommer nog snart när vi har skjutit dem här. Ja, det är två kvar. Tydligen. Vänd. Fan, han... Är han ihärdig? Död! Och så en kvar då. Ja, jag hade hoppats på att jag skulle se han här. Om du går upp i något torn kan du snipa därifrån. De sköt punka på min bil. Nej då. Get after that bus. Jag ser ingen steg eller någonting. Kan jag få åka med dig? Japp. Jag är här.
Ja, jag snipar en gubbe i tornet. Men jag vet inte vart du ska åka bara, för nej, du hittar liksom inte in. Jag kikar runt lite, se om jag ser någonting. Kan vi åka in här kanske? Där kommer vi upp på silon, där i alla fall. Ah, nice, nice. Här, eller? Här kan vi skjuta han kanske. Ja. Där är han, där. Så. Så, då är han död. Ja. Rescue, då, han är ute på vägen. Okej. Okay. Då kör jag ut här då. Ja, det där var evasive maneuver att skjuta den där. Kom vi ut? Nej, hur fan kom vi ut? Straight through the motherfucking front gate. Okej, bra! Ja. Nu gör vi det. Här är front gate. Nej, inte här va? Nej, inte alls där. Här. Men död, vad klen den här var. Kan vi åka igenom här? Destroy the panel to open the gate. Ja, där. Nice! Och sen är den till här va? Någonstans. Nej, där. Där till där. Såja! Little D, vi kommer! Wow! Den... Ja, det var till. Snyggt. Oj, den studsade. Där är han! Nej, vänta! Ska vi eskorta honom? Eller? Jag vet inte, de babblar. Var ska han? Han AI:n svängde runt, eller dum huvudet. Vi ska fly, men han svängde in till fängelsen. Nej, vänta nu! Nej! Ja, nej, vi ska rädda honom! Han åker ju med där. Vill du ta den där, eller? Ja, jag kan ta den. Om jag kommer ut, så. Hej. Ja, nu kommer han här. Hej. Då hoppar vi in här då. Hoppa in. I min bil är det bäst. Ja, jag kan inte... Vi kan inte vara tre i den. Det är fyra dörrars. Är det? Jaha. Men, då men han åker med dig. Ja, så. Men då hoppar jag ut igen. Ja. Så. Let me take a ja, jag åker ju hellre i den här än bussen. Ja, oja. Men jag var helt säker på att det var två sitsi. Jag har sålt fyra handtag, tänkte jag. Måste vara fyrdörrar. Ja, det lär du ju om det inte två fake. Fake-dörrar. Ja. Det är en feature på bilar. Den har fake-dörrar. Ja, ja. Fan, det gick ju svinbra ju. Det gick ganska smooth. Snyggt. Ja, oh, missa. Roadblock! Här dö. Nej. Kan ni glömma era super? Ja, det är inte en suck där. Ja, nej. Vart ska vi? Vi ska till Mirror Park. Eller vad det heter. Ja. Den här dammen. Just det, där man träffar Lester. Ja, precis. Eller något sånt där. Ja, men det är Lester. Men det står inte att vi behöver bli av med polisen. Nej, precis. Bara lämna av han. Ja. Deliver Lindy. Ja. Ska leverera honom. Levererade vi kör volt här. Så säger man väl inte om människor. Leverera. Ja, nej, det gör man inte. Oj. Coordination, motherfucker! Jag har koordination, som ni vet. Åh, här. Här var det lite på lite saj. Kan ja. Vi... Så här. Och min sista sticky. Fan, då, jag gillar de här uppdragen. Ja, me too. Det var en enkel story. Och det var bra gameplay. Ja, det var inte, det var bara tre steg och det var lite lagom. Lose the cop står det nu. Cops, ja. Vänta, de blinkar upp vänster, ja. Innan de ser oss här framme. Ja, det är lugnt. Ja, åker upp här, kör. Jag backar upp. Ja, gör det. Det kommer en helikopter här. Vänta, den ser inte oss, så den kanske inte åker häråt. Nej, precis. Annars har vi ju bron. Oh, jävla, fem stjärnor. 400 RP, riding with the president. Du kan åka in i tunneln här under. Där nere, eller? Ja, bakom dig. Just den tunneln, ja. Ja. Mm, precis. Men att det kommer ett mother trucking train här. Ja, det går nog bra. Ohoho! Snyggt! Jäklar vad poliser! Åh, hinner vi in här! Och så ja, men... vi in här! Oh, men kör inte för långt här nu bara, för det är massor med poliser som trotserar oss. Nej då, för fan. Här borde vi ju vara rätt osynliga, tycker jag.
Det tycker jag också. Vi ställer oss här någonstans. Det blir bra. Där ja! Kan vi ducka. Skönt. Är det X? Ja. X. Är det? Jag har på tangentbordet. Ja. Ja. Fulan är där bak. Ja. Han bara, jaha, vad fan sysslar de med? Ja, han sitter och duckar i bil. Nu! Woho! Yay! Vi klarar det som dess! Tjoliho! Det ska bli intressant att se om de säger någonting att nu har ni fått det här eller fick vi någon typ av liksom RP, XP, någonting till det här nya stället. Ja, just det! Det vill jag veta. För jag menar, levla till 180-190 av att pimpa bilar, det kommer bli väldigt dyrt. Mm. Men om man kan köra såna här så, plus att man får betalt för det, då är ju det bra. Precis. Ja, de måste vara 180 level för vad då, sa du? Jag låste upp någon livery eller fälgare eller vad det var. Är det 180 i spelet alltså? Inte, alltså jag tänkte i spelet och inte i den här nya grejen. I den nya grejen. Okej. Okay. Du ska ha level 180 där. Mm-hmm. Eller 189 bara för en library. Det finns säkert sådana som man måste vara ännu mer högleblad för. Ja, vi får se vad som händer här då. Vi ska bara tjej in här, ser du. Där ska vi. Ser någon snygg bil. Ja, det bara hänger delar fullt med skotthål. Varsågod. Thank you, my friend. Oj, jaha, vi kunde. Jag trodde vi var fast i en cutscene. Är det klart nu? Ja. Där! Tjoho! Noice! Varsågod! Kompis! Ursäkta frisyren. Grymt! Contract passed. 50 157 000. Jag fick 50. Fick du 50? Ja. Men det var nog för att 1000. Du startade. 50 000. Oh. Men vad sa du? Vad fick du? 100... 157 000 fick jag. Då var det ju 207 totalt. Mm. Okej. Okay. Ja, då var det inte right, det som, då var det inte det som stod då. Nej, det skulle vara 170 någonting. Ja, ja, precis. Men vi kanske misslyckas med någonting. Det är möjligt. Typ om du skjuter poliser och inte bara de som du ska ta ut eller någonting sånt där. Jag vet inte. Nu står det någonting här nu då. Minus. Aha, de aha, tog. De tog. Ja. Oh. Final men payment. Men ändå 157 000 för det där. Det var ju ett roligt uppdrag ändå. Ja, det var det. Definitivt. Men jag såg inte att det stod någonting om att man fick någon RP eller någonting till det nya. Det men det kanske... No, det stod ingenting sånt. Jag hade ju hoppats på det. Men det kanske, man kanske får någonting när man har kört alla uppdrag. Vad vet jag. Ja, precis. Typ en ny bil eller någonting kanske. Kanske det. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon.